Ja, låt oss fortsätta med vad som Olle sportar för någonting. Vi hade ju sett den första lösningen med nästlade spelfrågor. Och låt oss nu gå vidare med olika typer av implicit respektive explicit joj. Och den allra första sättet med implicit joj, då ska vi börja med att kombinera ihop alla tabellerna på alla sätt som går, få den kartesiska produkten och sen filtrera fram de kombinationer som vi är intresserade av. Så jag börjar med att skriva så här. Select. Och så tar vi stjärna till att börja med. From, och vi är intresserade av alla tabellerna. Member, participates, och som avslutning, section. Skriver jag bara så där att det där är den färdiga frågan, då får jag en kartesisk produkt mellan alla tre tabeller. Och alla kombinationer och rader, det blir ju 4 gånger 3 gånger 5. Det vill säga 60 rader om jag inte räknar fel. De kombinationerna vill vi inte ha, utan vi vill bara ha, till att börja med, de rader där vi kopplar ihop medlem med deltagartabellen. Och sen de där sektionskoden här från deltagartabellen är lika med sektionskoden i sektionstabellen. Så att vi gör en join mellan de tre tabellerna. Eller då är det egentligen två joiner. Så att om vi först ska joina ihop medlemstabellen med deltagartabellen, då får jag lägga på ett variable-kod här. Och member number ska vara lika med member. För då blir det ju en join mellan medlemstabellen och participates-tabellen. Sen ska vi också ha en join mellan participates-tabellen och sektionstabellen. Så då skriver jag section. Och det blir inget konstigt här att det finns en kolumn som heter section och en tabell som heter section. För att här så måste det ju vara ett kolumnnamn. Samma sak med member här, det måste vara ett kolumnnamn. Jag kan liksom inte jämföra med en hel tabell. Och här så måste det vara ett tabellnamn. Så att här så behöver man inte bry sig om att det är samma namn. Section är lika med section code heter den. Gör jag sådär nu, nu har jag en joj, eller fel, jag har två joj. Och jag får en lång rad här som är varje medlem hopkopplad med den medlemmens olika deltagande och sen hopkopplat med sektionen för det deltagandet. Och jag kommer att få 5 rader i det resultatet. Och jag kommer att få Olle hopkopplat med den raden, hopkopplat med bowlingsektionen, Olle med den, hopkopplat med kickboxing, Olle med den, med simning och så vidare. Men jag var inte intresserad av alla dessa kolumner och rader, utan jag är bara intresserad av Olle och vad Olle sportar. Så då får vi lägga på ett variable-kod. Och name har vi nu i två plungor, så att jag måste skriva member.name är lika med Olle. Så då får jag bara Olles rader med vad Olle sportar. Och sen var jag inte heller intresserad av alla de här kolumnerna, utan det är bara sektionsnamnen jag vill ha. Så då får jag byta ut den här stjärnan där uppe mot section.name. Och då får jag samma svar som jag hade förut. Med det vi kan kalla implicit join. Eller egentligen flera implicita. Om man trivs med det vi kan kalla deklarativa frågor, att man talar om villkor som svaret ska uppfylla,
snarare än hur man kommer fram till det, som skulle vara mer procedurellt. Då kanske man tycker att det här är det trevligaste sättet. För att här säger jag egentligen ingenting om hur databashanteraren skulle kunna räkna ut det här svaret, utan jag bara talar om att jag vill ha det här för någon tabell och det ska uppfylla det här villkoret. Vill man tänka mer steg för steg, och då kan man ju ta den här föregående varianten där vi stoppade in frågor inuti varandra. Då ser man ju mer tydligt. Vi börjar med att titta i medlemstabellen, får fram medlemsnumret, sen tittar vi i deltagartabellen. Och sen när vi har tittat i deltagartabellen så tar vi de sektioner som den deltog i. Och så tittar vi i sektionstabellen för att få fram namnen på sektionen. Där så tänker man kanske mer steg för steg. Lite av ett mellanting, det blir det här med explicita jobb. Då ser man ju liksom också hur man kopplar ihop tabellerna, kanske lite tydligare. Så att, om vi kör varianten med explicit jobb. Då, det som kommer att hända är att vi tar typ den här biten här. Och gör mer explicit, mer uttryckligt att det står hur vi kopplar ihop tabellerna. Så då blir det så här istället. Select section.name from member. Och nu ska vi göra den här joinen mellan member och participate. Så vi kopplar ihop medlemsraderna här med de rader som hör till den medlemmen. Så jag skriver member join participates. Och join-villkoret var ju att member number ska vara lika med member, så jag skriver on member number är lika med member. Eller om man hellre vill skriva det, member.member number är lika med participates.member. Så är man säker ifall man börjar ändra i databasen och lägga till kolumn. Då har vi joinat ihop de två första tabellerna, så ska vi dessutom joina med den tredje tabellen. Så då skriver jag en join till här. Och vad är det man joinar med? Jo, section. Och villkoret där är ju att section-kolumnen i participates-tabellen ska vara lika med section-code i section-tabellen. Så då skriver jag det. Join section om att section-kolumnen ska vara lika med section. Då har jag gjort joinen mellan tre tabeller, eller joinarna mellan tre tabeller, och återstår bara att tala om att det är bara Olle jag bryr mig om här, så att vi ska inte ha fram vad de andra sportar. Så jag skriver where member.name. Så. Och än en gång så kommer man att få samma svar. Nämligen bowling, kickboxing, swimming. För det är de sektioner som Olle deltar i. Men kan du rita en tabell till var och en? Vad sa du? Kan du rita en tabell till var och en? Alltså, så här, alltså, member number, lika med member. Kommer man få alla möjliga nummer i rull? Alltså 1, 2, 3, 4. Jag är inte säker på det. Men jag tänkte så här att få en bild på var, alltså alla bilder. Vad vill du ha framför något? Du vill ha... Jag vill ha så här, en tabell till number number lika med number och en sektion lika med sektionkod och ja. Ja, du vill skriva dit namnen på tabellen och typ här. Ja, just det. Går att göra. Till exempel här då, så kan jag skriva member punkt. Nej. Var det så du menade, eller? Att om man kan skriva tabellnamnen också så att man vet vilken tabell det är. Var det det som var frågan? Eller? Nej, faktiskt. Vilken tabell kommer man få om man kör så här, member number, lika med member? Om man skriver member number, lika med member. Member, precis som det står? Eller? Ja. Hur skulle tabellen se ut? Querying it first and then. Så den är självgenererad. Men vi har alltså båda kolumner. Om man bara joinar två tabeller eller?
Jag hänger inte med riktigt på frågan. Alltså exakt som du dödar så blir det. Men om vi struntar som allt som finns, alltså efter Remember. Vi bara alltså inte... Alltså vi här, här... Ja, precis. Här? Nej, vi, om du... Här? Ja, precis. Okej, okay, så frågan som vi ställer då är... Släkt... vi kan ta alla kolonner till att börja med. From... Member... Join... Participates... On... Member number är lika med... Om det är hela frågan. Mm. Ja, just det. Då kopplar man ihop varje medlem med den medlemmens sektioner som den deltar i. Så att jag kommer att få... vi har ju... tre kolumner från medlemstabellen. Och vi har två participates-kolumner. Vi har member number, name och telefon från membertabellen. Vi har member och section från participates-tabellen. Och så kommer vi att koppla ihop först Stina med de rader i participates-tabellen som gäller Stina. Nummer två, Stina, jag skrivit det telefonnumret. Men nummer två och vad är det Stina har? C. Sen nummer tre, Sallan. Sportar bara en sak, nämligen A. Nummer fyra, Lotta. Ja, nummer fyra, Lotta är inte med. Så nummer fyra, Lotta försvinner. Det är en sån där sak som händer i joinar, att går det inte att para ihop en rad från en av tabellerna med någon i den andra? Antingen att någon medlem inte sportar eller att det skulle funnits en participates-rad för någon medlem som inte är med längre i medlemstabellen. Då försvinner det. Så att Lotta kommer inte med alls. Däremot nummer ett, Olle, dyker upp tillsammans med nummer ett A. Nummer ett Olle dyker upp i en kopia till här med nummer ett B. Och nummer ett Olle dyker upp i en kopia till med nummer ett C på det här viset. Så det här är joinen mellan membertabellen och participates-tabellen. På villkoret att medlemsnumret i medlemstabellen ska vara lika med medlemsnumret i participates-tabellen. Okej? Okay. Kan man då hitta vilka som inte sportar alls och vilka som sportar? Ja. Vi såg ju här att nummer fyra, Lotta, är visserligen ledare, men då har hon inte tid att faktiskt sporta själv. Jag tror hon leder två sektioner här. Så att om vi vill ställa frågan, vem sportar eller vilka av medlemmarna deltar överhuvudtaget i någon sport? Ja, det är alla utom Lotta här. Hur skulle vi ställa den frågan? Ja, låt oss titta på det. Vilka sportar alls? Ja, det är ju joinen mellan participates-tabellen och medlemstabellen. Ungefär den som vi såg här borta. Så om jag skriver samma sak igen egentligen. Men nu är jag bara intresserad av medlemsnamnen. Select member.name, och förresten, jag skriver bara name där, för att i medlemstabellen och participates-tabellen så finns det bara en kolumn som heter name. From, ja, jag är på tre sätt här också. Vi kan ju börja med den explicita joinen eftersom vi såg det senast. From member join
section on member number är lika med member. Så, vad får vi ut från det här? Jo. Än en gång, vi kopplar ihop varje medlem med alla medlems, alla rader för den medlemmen i partispetstabellen. Då får vi 5 rader. För att det är ju 5 rader här och varje rad kopplas ihop med rätt medlem. Och sen behåller vi bara medlemsnamn. Så att vi hade ju då, som vi såg förut, vi har... nej, nu har jag gjort fel. Jag skrev fel. Det var ju participant. Ja, precis, ja. Precis, precis. Låt oss backa. Så ska det. Jag kopplar ihop medlemstabellen med deltartabell. Annars så skulle jag skriva member.ny. Ja, för nu hade jag plötsligt, nu var det 2 sektioner. Men då är vi tillbaka vid det här, vem som leder och just ställa den frågan. Så att, nu är vi intresserade av vilka sporter alls. Och member join participates on member number lika med member. Då får vi ta varje medlem och koppla ihop med rader. Och Stina går att koppla ihop med en rad i deltartabellen. Saddam går att koppla ihop med en rad. Lotta försvinner, för Lotta kan inte gå, går inte att koppla ihop. Men däremot Olle går att koppla ihop med 3 olika rader, så att Olle kommer med 3 gånger. Och då kan man ju undra lite, vi har ju sagt någon gång tidigare att i relationsdatabasen man kan inte ha dubbletter. För enda sättet att referera till en rad, vi kan liksom inte tala om rad nummer 3 för att det finns ingen ordning här, så att rad nummer 3 vet man inte vilken det är. Men det är faktiskt så att i åtminstone när man har fått fram ett svar på det här viset, så är det inte egentligen mängder av rader. För det är mängder man antingen med mängden eller inte, så man kan inte ha dubbletter. Utan det här är det man kan kalla multimängder. Att man kan, varje element kan vara med flera gånger faktiskt. Det är fortfarande ingen särskild ordning, men varje element kan vara med flera gånger. I mellanresultat, sen när man sparar i tabellen, så lite beroende på vilken databas hanterar det, så kan man inte ha dubbletter. Här så får vi då fram, ja, vilka är det som sportar? Ja, det är Stina, Saddam, Olle, Olle och Olle. Och det är kanske inte det resultatet vi vill ha. Då kan man skriva dit distinkt här. Här. Jag skriver distinkt. Då försvinner dubbletten. För att förmodligen vill vi bara veta att Olle sportar. Vi vill inte veta att Olle sportar flera gånger. Så. Eller så kan vi ha en implicit join. Och det kommer ni ihåg hur man skrev. Select name from, och sen ska vi inte skriva member join participate, utan vi skriver member, comma, participates, så att vi får en kartesisk produkt. Logiskt sett i alla fall, databashanteraren kommer förmodligen inte att faktiskt skapa den kartesiska produkten och sen börja filtrera den, utan den gör det på något smartare sätt. Ni kommer ihåg frågeoptimering. Men jag behöver skriva dit query-villkoret, och det är samma som förut, att member, number är lika med member på det viset. Och jag får samma svar, för att det där är precis samma sökning. Bara skriven dels med explicit och dels med implicit join. Är det prestanda skillnad då? Nej, eller olika databashanterare kan förstås göra den här frågeoptimeringen olika bra. Så att det kan mycket väl hända att det blir prestanda skillnad, men det ska inte vara prestanda skillnad. Får man här också multimängder, eller tas det bort de där 2 olje? Om det tas bort här, eller? Ja. Ja, här blir det ju samma sak, att det blir dubbletter. Så vill man inte ha dubbletter, så får man skriva distinkt här också.
på samma sätt. Okej? Okay. Och vi kan förstås göra på det här tredje sättet med frågor inuti varandra. Så jag kan skriva så här. Så har vi en ny variant. Eller select name from member where member number in. Och sen ska jag ta en inre fråga som tar fram alla som sportar. Så då får jag skriva så här. Select member from participants. Som en inre fråga på det viset. Och trivs man mer med det, ja, då kan man ju se det som att vi börjar med att ta fram vilka som sport, vilka medlemsnummer som finns i deltagartabellen, alltså vilka som sportar. Nummer 1, nummer 1, nummer 1, nummer 2, nummer 3. Och sen då så går vi igenom membertabellen och kollar för varje medlem. Är den medlem med? Bland de här som sportar. Och Stina, jag är med. Saddam, jag är med. Lotta, nej, är inte med. Olle, jag är med. Så att vi får samma resultat en gång till. Även utan distinkt. För här funkar det ju lite annorlunda. Här så har vi inte gjort alla kombinationer. Utan här så ser vi det istället som att vi tar fram ett mellanresultat med de som sportar, numren på de som sportar. Och sen går vi igenom membertabellen och kollar för varje medlem om den är med i det här gänget som sportar. Hänger ni med på det? Det är alltså tre lika bra sätt att göra det. Nästa variant. Vilka är som inte sportar? Ja, vi har ju sett att det är Lotta som inte är sportar. Hur ska vi ställa den frågan? Ja. Inte lika med. Vad sa du? Inte lika med någon gång. Ja. Not in. Det vill säga. Här. Den här varianten. Den är ju ganska lätt att göra om. Nu ska vi ha fram namnet på de medlemmar som inte är med i participationstabellen. Här var det att ta fram de medlemmar som är med i participationstabellen. Så tar vi bara fram namnet på de medlemmar som inte är med där. Jag bara lägger till ett not. Så att jag får select name from member where och not, det logiska not, det kan man ju då, som det kanske kommer ihåg från logiken nu, eller datavetenskapens grunder heter kursen då. Och, då kan man säga not här, då liksom inverterar man hela villkoret. Eller så kan man, så finns det ett sätt att skriva om man skriver not in där. Where member number not in. Och sen samma inre fråga som vi hade för select member. From. Så att vi vänder helt enkelt på villkoret. Nu är det de som inte är med i participationstabellen. Och det här kommer ju att ge Lotta då som resultat. Så. Kan vi göra det här på tre olika sätt också på samma sätt som vi gjorde där borta. Ja, nu blir det lite krångligare. För ni kommer ihåg att vad var de här joinarna gjorde? Jo, de parade ihop rader från två tabeller. Och de rader som inte gick att para ihop, de försvann. Så att direkt efter att vi har gjort joinen här så är ju Lotta borta. För Lotta går inte att para ihop med någon rad från participationstabellen.
Så vi kan liksom inte utgå från samma join här och sen lägga på något villkor ytterligare då. Vi kan prova att vända på join-villkoret och se om det blir rätt då. Det vill säga, vi säger att member number ska vara skilt från den. Vad händer då? Ja, låt oss prova. Jag skriver som förut select. Vi kan ta distinct. Ja, nej, det är förresten fånigt att skriva distinct. Det skulle bli de som, om man inte är med, ja, då är man förmodligen bara med inte med en gång. Man kan inte vara inte med två gånger, då blir det ännu konstigare än vara med två gånger. Nej, vi har skrivit select name. From, och så kan vi ta då, ja, det spelar ingen roll vilken av de här, den implicita eller explicita vi tar. Vi kan ta den explicita join. From member join. Participates. On, och så tar vi det här villkoret, men istället för member number lika med member så skriver vi member number skilt från. De flesta, nu är det lite olika SQL-dialekter i olika databashanterare, men de flesta förstår skilt ifrån på det här viset. I annat fall kan man behöva skriva den där varianten på skilt ifrån. Member number ska vara skilt från eller member number var vad det hette i membertabellen, och bara för att det ska bli mer lätt att förstå här så skriver jag de här i samma ordning som tabellen. Member number hör ju till membertabellen och member hör till participates-tabellen. Det funkar lika bra att skriva dem tvärtom, men det blir lite lättare att förstå frågan om man tar samma ordning på tabellerna som sen på kolumnerna. Frågan är nu, vad ger det här för svar? Ger det de som inte sportar? Eller ger det något annat resultat? Semikolon, och så kör vi frågan. Ja. Om jag nu tänker den första raden här. Nummer två, Stina. Som sportar med C här. Ja, nummer två, Stina. Och så gör jag ju, joinen funkar ju som först kartesisk produkt, alla kombinationer. Och sen filtrerar vi fram de rader som uppfyller joinvillkoret som vi ska behålla. Och tidigare var det ju de som hör ihop i betydelsen att det här är den medlemmen och den medlemmens deltarrad i participationstabellen. Nu är det ju tvärtom, nu ska vi föra ihop alla rader med de rader som inte hör ihop. Så att nummer två, Stina. Hur är det med nummer ett, A där i participationstabellen? Ja, den har ju inte ihop, så den kommer med resultatet. Nummer två, Stina, kan jag kombinera ihop henne med nästa rad? Ja då. Nummer två, Stina, kan jag para ihop Stina med den där raden? Ja då. Däremot så kan jag inte para ihop Stina med Stinas egen rad, den som faktiskt var hörde ihop. Så den hoppar vi upp. Däremot kan jag ta nummer två, Stina, och para ihop med rad 3A, den sista raden. Så Stina går att para ihop med fyra rader. Hur är det med nummer tre, Sanna? Ja, går att para ihop med nummer ett. Ja, ni ser att det blir en väldig massa rader som man kan få ut här. Nämligen, det är ju på något vis komplementmängden till join. Om man tar kartesiska produkten minus join så får man det här resultatet. Jag får en massa rader. Det vill säga, den fråga jag har kört nu, och så tar jag fram Stina till exempel. Det här ger ju inte vilka det är som inte sportar. Vi vet ju att Stina sportar. Ändå får jag med Stina i svaret här. Så att den här, mitt försök här att göra en join, det ger ju då snarare vilka medlemmar är det som om det finns någon annan medlem som sportar någonting, då kommer den här medlemmen med i svaret. För att om
det inte hade funnits några rader alls i deltartabellen, ingen deltar, och då blir ju resultatet av den här joinen tom. För att jag har inga rader att para ihop med. Om det bara är Stina som sportar, så att den enda raden som finns i partisupplättstabellen är Stinas rad. Ja, då blir också resultatet tomt, om jag ska para ihop med Stina här. För då skulle ju Stina bara... då hör Stina ihop med den raden, men vi vill ta de rader som Stina inte hör ihop med. Då skulle vi inte få med Stina. Så att den här frågan som jag har skrivit här, den ger alltså inte vilka är det som inte sportar, utan den ger vilka medlemmar är det som det finns någon annan som sportar någonting. Och i det här fallet så kommer det att bli alla medlemmarna, för att alla fyra medlemmarna finns ju någon annan som sportar. Så att det här blev inte det resultat vi hade tänkt oss. Och ska man ställa den frågan om vilka som inte sportar, då får man hålla sig till den här varianten. Det finns, som vi kommer att se sen, något som heter yttre join som man kan använda till det här. Men det ska vi inte prata om idag. Så det var inte så lätt som att bara byta lika med till skilt ifrån. Det blev fel. Och det gäller den där logiken, att det inte alltid är uppenbart vad den formella logiken säger. Ja. Skulle inversion till participate, skulle man ha det sättet vara den rätta lösningen? Ja. Om man tar alla medlemmar som inte är med participates, då får man ju de som inte sportar. Så att man på något vis tar den minus den, då får jag de som inte sportar. Och det finns mängd operationer man kan göra, unioner och snitt och ja, det var för inversion på ett svar från det förra. Så att om jag tar liksom alla medlemmar utom de som kommer i det här svaret, då blir det liksom de som inte sportar. Men det här att bara byta lika med till skylt ifrån, det funkar alltså inte. Så det får man se upp. Okej. Då hinner vi... Låt se vad vi hinner med för någonting. Jag nämnde ju det här med aggregatfunktioner, att det finns sätt att räkna till exempel genomsnitt och sånt. Men jag tror vi sparar det till nästa gång, så ska vi se om jag får igång den här, inte säkert. Det var problem med Euron, så att det är inte säkert att den här funkar. Kolla! Då ska vi bara se om jag har... Ja, lite kort bara om hur Mimel gör här nu för att ansluta och köra SQL-frågor. Och bläddrar vi ner här bland de olika varianterna, så har vi där Mimel SQL. Jag tror den senaste versionen heter 10 då, men det ser likadant ut. Man får någonting som heter Batch SQL om man vill, som man kan starta. Som är det här tråkiga kommandofönstergränssnittet. Yeah. Jag får ju välja vilken databas jag ska ansluta till. Antingen en av de som man har definierat tidigare i Beamer Administrator. Som, där man kan då dels skapa lokala databaser eller ange att det finns en databas på en annan maskin, en server. Till exempel basen OSI som man kan koppla upp sig till. Här får man logga in med sitt lösenord. Det betecknar jag var mitt. Sådär. Och sen så kan man då ställa frågor, och vill man se hela vilka tabeller som finns, så kan jag skriva då describe schema, mitt schema i databasen, för användaren DBT0 som är min där, och då räknar den upp en väldigt massa tabeller här som jag har. Och jag kan skriva frågor, select stjärna från Walker.
vaccin till exempel. Sådär. Och då får jag fram Sputnik 5, Kombinat och Chernobyl Circus som är ett tredje vaccin. Och man kan skriva det på olika rader, liksom select stjärna från vaccin, och ska jag joina ihop det med någon annan, till exempel tabellen kunder som finns i någon annan, om ett är lika med ett, ja det är inget bra join vill få, men då ska man få, och tabellen fanns inte. Och så kan man trycka uppåt pil här för att komma till tidigare rader. Det är inte jättepraktiskt det här, men det går. Vaccin join employee kan vi säga. Och ja, jag glömde on här, så att jag får bläddra upp i om ett lika med ett, så får jag, det är ingen bra i ordning på, så får jag en kartesisk produkt, så det där är sant. Och tror jag för att, vad fick inte det där då? Då var det spread. Ja, jag bläddrade fel bland raderna. Ta något annat, select stjärna från employee, bara för att ha lite rad i resultat. Ja, ni ser att man får resultat. Det där behöver man använda om man ska ställa mer komplicerade frågor, men annars så finns det en, om jag bläddrar ner till Mimer igen här, DB Visualizer, som kan vara smidigare att jobba i. Där förstår som sagt inte alla SQL-frågor, men många. Här, select stjärna från personer till exempel. Den kopplar upp sig mot databasen DBK, jag kan titta på vilka scheman den innehåller. Jag kan titta på DBTech 0, vilka tabeller den innehåller. Jag vet inte om ni kan se, det ganska litet där. Men här kan jag se, oj, här fanns en massa tabeller. Till exempel tabellen kaniner har vi här. Och så. Jag kan öppna och titta i, och jag kan se schemat för den och så vidare. Och jag kan ställa SQL-frågor. Select stjärna från kaniner. Och klicka på den lilla gröna pilen här för att köra frågan. Och här nere då så får jag fram resultatet. Så att det här är ett lite enklare verktyg, eller mer användarvänligt verktyg att jobba i. Om man vill lägga till någonting, vad skulle man skriva? Om man vill lägga till en tabell? Nej, alltså, ja. Create table svampar, tror jag inte att jag har någon tabell som heter inom. Create table svampar och integer. Och så kör jag den. Nu går det lite långsamt här för att jag har internetanslutning via min telefon. Och connection försvann. Reconnect. Ja, det blev nätverkskrångel. Ni ser att man kan skriva SQL här också. Slut för idag! Ja, tackar.